Hej på er! Välkommen tillbaka till min kanal. Ny video. Ny vlogg. Ska jag ställa upp er någonstans kanske? Det var ju inte igår vi sågs. Nej, men tanken var ju att det inte skulle kännas pressat och liksom spela in videos. Så att säga. Så jag kör lite när jag känner för det och när kameran är nära. Det är väl så att jag egentligen har spelat in flera stycken vloggar innan, men inte känt att det har varit riktigt perfekt, eller perfekt, eller vad säger man? Åh, vad gäller det. Jag har inte känt att det har varit den viben jag vill få fram. Så nu känner jag att jag är rätt mode för att vlogga, helt enkelt. Nej, men vad har hänt sen sist? Jo, jag var ju i Stockholm där då. Och nu är det ju typ en månad senare. Det är nu precis, det har precis varit påsk. Och sen dess så har jag, vad har jag gjort? Jag har ju jobbat på som vanligt, jag har giggat med Emma Emmy. Och vi har släppt en remix som jag kan länka nedan om ni inte har hört den. Tillsammans med en tjej som heter Namel, som är asduktig. Så det är jättekul att få göra en remix med henne. Sen så har jag nu under påsken varit uppe i Sälen, i Kläppen, tillsammans med Mange och hans familj. Det har varit jättemysigt, verkligen. Men nu i alla fall tänker jag att ni får hänga med på min dag. Det kommer ju bli så jävla spännande alltihopa. Som sagt, jag har suttit här hela morgonen. Jag har typ inget riktigt kontor, så jag sitter i soffan. Jag är i Västerås och jag tänkte att jag kanske skulle ta äta någonting. Grejen är det, jag ska träffa en kompis snart och hon sa typ, jag ska se vad hon sa. Vi ska promenera på Björnön och sen kanske äta där efteråt om vi känner för det. Om vi känner för det. Och jag är så jävla hungrig nu redan, så frågan är om jag ska äta något så här. Jag kanske bara ska köpa något att äta och så när jag träffar henne så kanske man kan ta en fika. I så fall. Så vi gör det. Jag drar till Coop och köper mat, va? Alltså, varför är jag överallt och ingenstans? Och det känns som att jag inte får till någon frisyr, så det måste vi lösa. Så då, det här får bli bra. Nej, men som sagt, jag drar till Coop nu. Klockan närmar ju sig 1, tror jag. 10:01, så jag får typ skynda mig. Ja, jag kanske köper en sallad eller någonting, äter lite fort, sen kommer hon klockan 2. Så då drar vi iväg på det. Och jag tänker typ att jag inte tar med kameran då. För I'm a bit awkward with the camera outside this apartment, så att säga. Så vi skiter i det. Jag tar med telefon, kanske filmar lite då. Men jag tänker i alla fall att jag ska förklara lite vad jag gör just nu. För jag gjorde inte riktigt det kanske förra vloggen, va? För som sagt, jag är ju varannan vecka i Västerås, varannan vecka i Jo. Typ, ja. Eller vissa gånger så stannar jag kvar i Jo och vissa gånger så åker jag typ till Stockholm och fixar grejer eller, ja. Så att jag tänker jag förklarar det typ ikväll eller någonting. Så får ni hänga med mig till Coop nu då. Tjoho! Jäklar vad varmt det var ute. Jag tror det här måste typ vara första vårdagen typ. Fan vad trevligt, vi ska ta promenader här vädret. Alltså fy fan vad mysigt. Men jag kan inte ha den här jackan när vi går i alla fall, så jag måste försöka hitta någon vårjacka. Det får jag lösa. Ah, ja, mot Coop.
Hallå, förresten, jag glömde säga det här också. Under den här perioden jag inte har filmat, så så har jag skaffat mig en bil. Alltså så jävla nice. Så när jag när jag är i Västerås och ja, men så här, när jag pendlar så kan jag ta bilen vissa gånger, och vissa gånger tar jag tåg då. Så det är lite så här, jag kan bestämma själv när jag vill vara lite lat och ta bil, eller om jag vill ja, men ta tåget helt enkelt och slippa köra och vara vaksam med trafiken hela jävla tiden liksom. Ah, ja, men vi hörs snart. Alltså jag kan inte vlogga när jag kör bil. Jag lär mig fortfarande den här kameran. Jag vet inte. Nu är det på, va? I alla fall, nu är jag hemma igen. Det blir en frysrätt, jag orkar liksom inte. Sen så råkar jag slinka ner en sån här också. Men den tar vi efter Mauren. Så nu blir det här. Nej, men det jag pratade om förut då är att jag har skaffat en bil. Vilket är sjukt jävla nice. Det här är faktiskt min första bil jag äger. Och jag är ändå 29 liksom. Men nu skaffade jag den när jag var 28. Nej, så det är väldigt nice. Man märker ju att man blir mer fri av att ha en bil. Men också så tillkommer det lite mer ansvar att ha en bil. Till exempel service. Se till så att den fungerar hela tiden. Var beredd på om den går sönder någon gång. För att jag kan lägga in en bild här. På bilen. Det är en Peugeot 308. Jag ärvde den, höll jag på att säga. Nej, det gjorde jag inte. Jag köpte den av min pappa. Och jag kommer ihåg den när han köpte den, att jag tänkte att den här vill jag ta över. För den känns så himla jag på något sätt. Den är liten, väldigt nice klädsel. Den är ljus i klädseln. Den har vit klädsel, så det är lite så här, man får inte spilla. Men det är nice, det känns väldigt mig. Om man nu har en sån smak. Och så är den helt svart. Det som är oturligt nu då är ju att den har fått en parkeringsskada. Och jag väntar på att den ska få lagas. Jag behöver inte betala någonting, vilket är rätt skönt. Men den ska besiktigas i slutet av maj. Och jag blir typ lite stressad om den behöver bli fixad tills dess. Och jag väntar på delar liksom. Så det är inget jag kan göra. Märks det att jag har druckit kaffe idag, eller? Jag sa förra veckan. Den här veckan, sa jag förra veckan alltså. Den här veckan ska jag sluta med att dricka kaffe. Sen tog det några dagar, då drack jag ingen kaffe. Sen kom jag upp till Sälen och blev ganska poppis bland småbarnen som var där, eller bland barnen. Och jag blev trött rätt fort. Och då kände jag, nu behöver jag en kopp. Och sen efter det så, nu behöver jag en kopp till. Och nu behöver jag en kopp till. Och nu behöver jag en kopp till. Och nu är jag här. 7 koppar senare. Helt jävla slutkörd här liksom. God morgon. Idag är det den 25 februari. Och jag vet inte hur länge sedan jag vloggade sist. Måste vara typ någon vecka sedan. Jag tänker att det här blir en vlogg över mina veckor helt enkelt. Klockan är 11:51 och jag har fortfarande pyjamas på mig. As you can see. Och idag är jag ledig, det är min lediga vecka. Och jag tänkte att jag skulle redigera lite videos till Emma och Emmy. För vi har spelat in lite material som jag kan visa lite här hur det gick till. Ser ut här. Oh, oh, oh. Vilket har varit väldigt roligt att vara tillbaka och göra lite mashups, DJ-mixar så att säga. Ja, och i helgen så spelade vi på Husaren i Skövde. Ja, det kan jag också visa här lite. Det var superkul. Vi har ju kört. Det var min andra gång jag körde Husaren med Emma och Emmy idag. Så det har varit en väldigt hektisk men rolig helg.
Och som sagt så är det tisdag idag, jag tänkte redigera lite. Egentligen ta en jättelugn dag, för det har varit väldigt mycket det senaste. Jag har jobbat, sen har det varit det här gigget då. Och sen det här MMI-material, och så håller vi på att slutföra låta just nu. Som kommer komma nu i sommar. Och i höst, så det kommer bli väldigt roligt. Jag tänkte, eftersom jag inte har något riktigt för mig, så kan jag ju vlogga idag. Det här är min station. Jag har inget riktigt skrivbord i Västerås, men det gör mig ingenting. Gud, här är alla liksom videos jag har gjort. Jag brukar sitta här då i Västerås med en liten utsikt över Orbohage, som det heter. Den här fina gården vi har utanför. Väldigt skönt faktiskt, och inte ha någon insyn, så att säga. Vi har ju, det är ingen som kan se in här liksom, så det är så jävla nice. Du är nästan klar, bara ett par steg till du är redo. Så är du redo att använda Dropbox? Är du redo för MMI-livet? Ja, alltså det känns som att det här kommer bli jävligt bra. Ja, det tror jag med. I'm locked inside this daydream. Nu är jag hemma igen. Jag har varit och handlat. Blir alltid mer än vad man tror. Även bytt om till annat myset typ. Köpt lite grejer inför ikväll. För jag och Mange har köpt... Gud, jag säger alltid fel. Är det Two of Us eller... Nej! It Takes Two heter det. Och då började vi spela igår kväll, och det blev ju sent. Så nu har jag köpt lite snacks till ikväll, så ska vi spela hela kvällen har vi tänkt. Så det blir nice. Sen så har jag och Lollo även fixat Dropbox till våran duo då. Fattar inte att vi, alltså vi har inte gjort det tidigare liksom. Vi har ändå höll på i 8 år. Och det har liksom inte kommit på tal. Eller jag har typ inte fattat grejer med Dropbox tror jag. Så vi har ju skickat så här WeTransfer-länkar fram och tillbaka hela tiden. Typ videos, låtar, mixar till exempel. Bilder. Nu har vi liksom allting på ett ställe som vi båda kan nå. Och det är typ så jävla befriande och så jävla skönt. Jag fattar inte att vi inte har gjort det tidigare. Men nu i alla fall, nu har vi gjort det och det är ju väldigt skönt. Klar med redigeringen av videosarna, så det är skönt. Och jag ska typ bara chilla nu, ha det gött. Jag typ älskar såna här dagar då jag bara inte har någonting speciellt planerat. Man kan bara liksom så här, bara andas, ta det lugnt, njuta av tystnaden liksom. För det har varit som sagt mycket senaste tiden. Har inte jag jobbat så har jag varit iväg någon annanstans. Jag har liksom bokat upp mig väldigt mycket. Och helt ärligt så har jag typ längtat efter att bara få egen tid. Alltså jag har längtat tills den här dagen, ärligt talat. Hela veckan har jag tänkt så här: okej, men på tisdag nästa vecka, då ska jag vara helt själv, kolla det jag vill på tv, göra det jag känner för och inte för att det är ett måste. Så det är väldigt skönt att ha såna dagar. Men Mange kommer väl hem snart, så jag tänker att jag ska blanda lite dipp. Jag tänkte göra löjromsdipp, min veganska, viktigt att tillägga, min veganska löjromsdipp. Och då använde jag sån här tångkaviar, smakar typ likadant som löjrom, ärligt talat. Men jag tycker typ den är godare, alltså inte för att det är veganskt, utan den är godare. Jag blandade ju först den här havrefräschen från Oatly. Sen så kör jag tonkaviar och sen så kör jag rödlök också. Och salt och peppar. Och så brukar jag ta saltade chips och dippa i. Och det är så jävla gott. Det borde ni göra. Om ni vill prova så varsågod.
Here's the recipe. Here's the recipe. Ja, ja, vi fattar. Here's the recipe, alltså. Inte mer komplicerat så. Så att säga. Jag köpte såna här. Min kompis Frida köpte med dem här när vi skulle ut och gå tillsammans. Och jag har aldrig druckit de här innan. Vilket är helt sjukt. För de har väl typ funnits i årtionden. Och jag har sett dem i butiker och sånt där. Men inte känt så här. Men varför ska jag köpa det här? Jag kan köpa Pepsi Max eller Cola Zero. Men så fick jag smaka på det här. Jag tyckte det var så jävla gott. Så nu har jag köpt hem. Jajamän. Jag har köpt hem. Så att det är bara öppna kylskåpet. Ja, vad vill jag ha? Jo, jag vill ha en sån här. Det vill jag ha. Så det har vi här. Och så har jag väl typ köpt lite så här basvaror som behövs ibland. Jag tycker det är kul att handla. Nu tänkte jag i alla fall värma upp lite mat. Lite rester från igår. Det är nudlar. Noodles. Med ägg och grönsaker och lite sånt där. Beställt från Spicy Hot. Mycket bra ställe för vegetarisk asiatisk mat, tycker jag. Så det blir det. Och så tänkte jag att jag ska chilla lite. Kolla lite på tv. Kanske ta en nap mitt på dagen så här. Alltså det var så länge sedan jag gjorde det. Så det hade varit väldigt lyxigt och nice. Och så vänta på Mange då. När han kommer hem. Och så ska vi ha en riktig myskväll. Det blev inte vilostund, det blev träning, vilket typ är helt tvärtom. Men det var väldigt skönt, jag har typ inte tränat på en månad tror jag, så jag har verkligen slarvat. Och det är inte vanligt mig faktiskt, alltså faktiskt senaste tiden har jag varit duktig på att träna, förutom de här månaderna. Så nu känner jag, nu ska jag komma igång igen, om inte pollen bara slår till mig rakt in i ansiktet liksom, men det kan ju faktiskt hända. Men i alla fall, nu är jag hemma och Mange är också hemma, så nu ska vi äta lite goda saker. Jag har ju köpt som sagt lite snacks. Och vi ska spela tv-spel. It Takes Two hette det. Eller hur? It Takes Two hette det va? It Takes Two. Ja, It Takes Two. Kul ska det bli. Men jag tänkte i alla fall att nu ska jag avsluta. Och jag är helt jävla röd i ansiktet. På grund av, ja, jag har ansträngt mig. Det var fan tufft idag. Vi ses nästa vlogg. Vi får se om det blir väldigt spretig vlogg eller om jag lyckas få ihop det på ett bra sätt. I alla fall, ta hand om er och vi ses nästa gång.